som Barca. Camp Nou. Alltså det var tung match. Det är samma dagar som jag mår bra. Det var tung match faktiskt. Det var riktigt tung. Är du wasted? Han gör inte bra. Han bettar. Hörru, Beckham kommer och han kommer att missa i VM. Men nu är Liverpool, jag vet inte. Det här blir en tung match, men jag tror Barca kan ta den. Liverpool! We are in Asia!